bra. Rör den inte. Bara. Lite i backen framför overallen, locka på hunden, prata med overallen. Snatcha! Allt på en gång. Ja, det klarar allt. Snatcha! Rör i overallen. Va? Får inte röra overallen. Locka nu på den. Prata med overallen också, han är jättetrevlig. Han heter Ove. Om det på mig en gång till.
jobba på. Håll längst ut, Öglans.